är det bra att ha sina tår i, så som vi sa förut. För då är det bara att sätta upp den eller det benet upp med knät. Tår i och trycker bra. Och här har vi det där med att inte komma för rakt utan lite bak med rumpan så man får bra balans när man trycker ifrån. Spänna bålen. Spänn bålen. Tänk på att inte vrida kroppen åt det hållet när ni åker heller. Nej, håll, precis. Håll den framåt. Kroppen alltid framåt mot bollen om man säger så. Om ni verkligen har fiffigt med den här rörelsen så är det ju att vilken position hamnar man i där? Den vi alldeles sist är på. Så när man har gjort färdigt den här skickningen om man gör det rätt, då är man ju redan redo för ett stopp. Presenteringen är ganska bra. Så att överkroppen och händerna ska ju vara så still som möjligt. Och det betyder att så lite händer i golvet som möjligt när bollen är långt ifrån. Snackar vi om nu, det kommer vi snacka om sen också. Så att överkroppen och händerna, försök hålla dem uppe och vara beredda här till den. Gör förflyttningen och var hela tiden vara i en position där ni kan rädda ett skott. Så att helst ska det knappt synas på överkroppen att man rör sig med benen. Är du med på det, tänker? Så tänk på det. Var beredda så att du kommer ett skott hela tiden och rör det. Bra. Ska vi ta en... Jag har flyttningen och var hela tiden var i en position där vi kan rädda ett skott. Så det helst ska knappt synas för överkroppen att man rör sig med benen. Är du med på det, tänker? Så tänk på det. Var beredda så att du kommer ett skott hela tiden. Och då. Bra. Ska vi ta en... Håll där borta. Och så är jag beredd här. Och så passar han en passning över dit. Om jag ska börja ta mig med små flyttningar då kommer det ta mig ganska lång tid och liksom bara hinna mig över. Det är målet länge sedan. Men utan vid sådana här långa flyttningar, en passning över till exempel. Det är ju perfekt med att använda en stor flyttning. Bara... Sen är det på andra sidan. Ganska enkelt. Likadant som bollen går bak på mål, till exempel. Om de springer bollen runt här. En stor flyttning så är det på andra stoppen.